Alla väder har ju sitt. Och så länge man har sikt så ger jag mig alltid ut. Det kanske blir ett magiskt fint ljus i landskapet eller att man lyckas tajma in och få med sig något djur med något landskap som linjerar upp fint. När väl den bilden sitter, man vet ju redan då i ögonblicket, alltså när man trycker på knappen, att oj, det här kan bli någonting riktigt, riktigt bra. Men nu när jag fotar så tänker jag nästan bara på in redan i fototillfället. När jag började fotografera så gjorde jag som de flesta andra idag. Man exponerar sina bilder oftast i sociala medier. Men du har så liten yta att exponera bilden på. Så för att det är någonting som ska sticka ut och bli riktigt intressant så måste det vara till exempel ett väldigt, väldigt närporträtt på ett djur. Och det blev ganska fort ett invant tänk som jag hade redan i själva fototillfället. Att man fotar stående, bilden kommer beskäras till 4x5. De som ser bilderna kommer titta på den i en telefon, i en surfplatta eller i absolut bästa fall på en lite större dataskärm. Och min stora passion, det är ju djur och natur. Och har man då fotat en bild på ett djur som är riktigt, riktigt close-up, alltså det är ett riktigt närporträtt på ett djur, så den bilden har ju en större chans att bli sedd. När den passerar förbi i flödet så kommer man reagera för att det är ett ansikte som är ganska nära och det är ett ansikte på ett djur. Det gjorde ju också att man började tänka lite grann i de termerna redan när man fotade en bild. Vart jag allra helst fotograferar, det är uppe i fjällvärlden. Ska jag sammanfatta det enkelt för att förklara åt någon som aldrig har varit där, så är det just att man är så nära vildmark det bara går att komma. Det är ju ytor som är gigantiskt stora, så man kan färdas i miltal, så du ser aldrig skymter av en annan människa, utan du är helt ensam vissa delar på året där. Jag gillar till exempel när du har några olika fjälltoppar så här och du kan välja hur du vill linjera upp de här fjälltopparna genom att ha en lite längre brännvidd och bara flytta dig själv några meter, så ändrar du hela landskapet. De kameror vi har idag har ju sensorer som kan leverera alltså förvånansvärt bra kvalitet. För mig blev det en aha-upplevelse när jag började komma djuren riktigt, riktigt nära. Och när jag började få till de bilderna så insåg jag ganska snabbt att här finns det ju en jättebegränsning när bilden ska exponeras. Och det är det att kan du fånga den här detaljrikedomen om du har fotat en björn eller en ren till exempel, så att du kan zooma in på datorn så att du ser varenda hårstrå på den där renen eller björnen, så blir ju begränsningen att du ser ju bara det när du har zoomat in. Och har du då fotat det som jag brinner för allra mest, en landskapsbild med ett djur som är viktig ingrediens i den landskapsbilden, så har du en sån bild och presenterar den på till exempel socialt media som Instagram, så kommer djuret vara alldeles för litet. Det kommer aldrig bli någon wow-effekt när den passerar. Men om du då skriver ut bilden i ganska stort format, så kommer det här djuret bli utskrivet så pass stort så att du kommer ju kunna se detaljerna i bilden, detaljerna i djuret samtidigt som du ser helheten. Det är inte antingen eller, utan du kommer kunna se båda delarna. När det där uppdagades för mig och jag stod där med min första print i handen och kunde se att wow, vilken jäkla grej. Då har jag sen vid fototillfället tordas ta mer och mer av omgivningen i bilden och låta djuret bli lite mindre och mindre och mindre. För när jag väl presenterar det sen i form av att det är en utskriven print, så kan man se hela landskapet och tycka wow, vilket landskap. Man kanske har komponerat det väl med några snygga linjer, samtidigt som man har ett djur där som man även ser detaljrikedomen i, och man kan se alltså djuret nära inpå just för att det är utskrivet i stort format.
och du kan hänga upp den på väggen och du backar några meter därifrån. Det är ju det som gör att man orkar hålla på med det man gör, för det är ganska krävande och det är ganska tuffa förhållanden. Det blir en helt annan grej när du har det riktigt stort utskrivet. Det är något som man aldrig kan se i mobiltelefon eller en dataskärm. När man lägger ner så pass mycket tid och energi som man gör på mina bilder, så därför ställer jag ju enormt höga krav på tekniken. Alltså ända från kameratillfälle tills du står där med en utskriven print i din hand. Printa en bild, det är ju en konstform. Det är en helhet som man kan inte välja bort den och låta någon annan printa ens bilder.